Svensk industri är allt beroende av hur efterfrågan ser ut utanför Sverige. Och sen Hur det går det är också beroende av hur vi klarar oss i förhållande till våra konkurrenter. Och vi ser på Den senaste tiden så har vi varit, beroende på svag efterfrågan, i ett sluttande plan när det gäller både produktion och sysselsättning. Och ovanpå det så har vi konjunkturen som går upp och ner. Och den var uppe på en topp i årsskiftet 2015-2016, alltså ungefär för ett år sedan. Och nu är vi på andra sidan toppen och då går vi in i en konjunkturmässigt svagare situation. Så att det är, det är, vi har mycket att jobba med.